samtidigt med repen. Och sen har vi en station där vi kommer använda oss av bungeepumpstavar. Jag ska snabbt gå igenom hur de fungerar och sen kör vi igång. Bungeepumpen har ett motstånd. Så när man trycker ner den här så känner man ett motstånd. Det finns olika typer av motstånd. De här ligger på 6 kilos motstånd. Staven sätts i någonstans mellan höger och vänster ben. Så den hamnar mellan. Du pressar ner hela vägen ner i botten. Stavarna gör att du jobbar med hela kroppen samtidigt. Att du får med hela överkroppen. Öka pulsen avsevärt när du jobbar med armarna samtidigt. Det kan vara motiverande för deltagarna att få lite nytt, nya inslag i sin träning. Det finns ingen bestraffning att vara ute, eller hur? Nej. Behöver vi gymmet? Nej, okej. Okay. Kör vi igång nu! Vi är hur starka som helst, turkosa lagen nu. Bit ihop och jobba på! Sabina är väldigt bra för hon har väldigt mycket energi och gör träningen roligt. Hon är också väldigt bra på att se in i huvudet på en. Hon kommer att ta mig dit jag vill. Bra jobbat! Det ser mycket bra ut. Du är otroligt stark, Elin. Håll i det där bara. Mycket bra! Det turkosa laget, vi har haft en liten smekmånadsperiod skulle jag nog vilja säga. En vinst i invägningen och 2 vinster i tävlingar. Det här var faktiskt det bästa som kunde hända. Det är dags att vakna upp och tagga till och förstå allvaret. Jag har ju kommit väldigt bra överens med Marie. Jag har känt liksom att då har jag ändå någon att prata med eftersom jag har känt mig lite ensam och lite utanför ur det turkosa laget. Så det känns väldigt skönt. This is the first day of my life. En ledare. Ja, vi kör 2 timmar. Nu ska gänget köra sista chansen. Mm. Vi går helt enkelt ut och kör vår sista chans igen. Ja. För vi ska fan vinna nu. Ja. Kom igen! Träna utav Sabrina har varit bra faktiskt tycker jag. Maria har tagit jättemånga kliv den här veckan. Hon har gett sig fan på och kör verkligen på och det är kul att se. Jag har haft kramp, känns det som, i varenda jävla muskel i min kropp. Jag har fått lägga i en sjunde växel och jag har fått köra med någon som står bredvid och skriker åt mig att jag kan. Folk försöker dölja hur mycket de tränar för att få andra att göra mindre. Så klart ett taktiskt val som jag tror att man kommer få se mer av här på slottet. Den här veckan har ju varit fruktansvärt jobbig och man har ju tänkt på det att man måste få en bra siffra för att känna sig helt säker.